Så min sista låt här, så innan jag ber Ann komma fram igen, så tänkte jag ta en till låt som handlar om musik. Men inte bara det, utan i dessa tider så är det väldigt värdefullt att man då och då får en upplevelse som återger en tron på framtiden lite grann. Och det fick jag när jag åkte till Täfteå. Jag blev nämligen inbjuden att sjunga på Täfteåfestivalen 2005. De ville att jag skulle sjunga båda kvällarna, och jag tänkte, var fan ligger Täfteå någonstans? Finns det något sånt? Men tänkte jag, det måste ju vara i Västerbotten eller Norrbotten. Och det stämde faktiskt, det ligger en liten bit utanför Umeå. Och jag är jätteglad att jag tackade ja, för det var fantastiska kvällar. Jag har varit där 2 gånger sedan dess. Och jag försökte skildra den där första kvällen i den här låten. Det var långt så vi tog flyget, bara min gitarr och jag. Robert körde oss från Alvik, mitt i skogen en estrad. Lite avvaktande stämning, men provinciellt mondän. Där satt hela fotbollslaget som benämns Röda armén. Glatt och ogenerat, nästan sämst i Västerbottens län. Täfteå, Täfteå, vilken liten härlig hemlig brå. Äventyrligt ung och vild publik, här och där en gammal progrelik. Täfteå, det finns två, det jag menar ligger norr om Umeå. Kartan är det knappast utsatt på, men jag tog mig fram ändå till Täfteå. Varma Västerbotten valpar med ironisk självdistans slogs med mygg och svängde sejdlar med en självklar elegans. Atmosfären lätt berusad men beslutsamt kulturell. De sjöng med i mina låtar så jag hörde knappt mig själv. Attityden var energisk men bekvämt horisontell. Täfteå, Täfteå, hela Sverige borde hälsa på. Tänk att mina låtar kunde slå, vem hade väl kunnat förutspå det ändå. Täfteå, oförmodat hör jag strömmen gå, men jag sjunger bara på ändå. Få se hur långt min röst kan nå i Täfteå. Jag tror det var då de började gilla mig på allvar. När jag kom till sista versen rådde påtaglig extas. Och som extra, extra nummer blev det allmänt puskalas. Det var Erik, det var Jonas med frenetisk energi. Drog de in mig i en husvagn som de döpt till Britt-Marie. Och sjöng Ville i duett för mig med ömsint ironi. Jag ska aldrig någonsin glömma vilka kvällar vi har haft. Men jag undrar var ni hamnar sen och vem vill ha er kraft. När poeten återvänder är det ett han frågar sig. Är han värdig att få framställa en hyllningssång till dig? Täfteå, ren lyrik, massor av musik och politik. Fast Lyxen är kärlekskrank ikväll, är han ändå helt och fullt rebell. Täfteå, Täfteå, du har gett mig något att hoppas på. Lägger flyget ner så tar jag tåg. I värsta fall så kan jag gå till Täfteå.
Tack.